Jag vet, jag satte ett mål ganska tidigt att jag ska upp mot 800 häst. Jag menar, när jag började med det här, jag visste ju knappt en bråkdel av vad jag vet nu, men men om jag sätter ett effektmål först, då vet jag ju lite vad jag behöver bygga efter. Hallå, hallå! Hej! Hur är läget idag då? Det är väldigt bra. Den här gången har vi lite solsken, lagom temperatur och vi behöver inte stå här och svettas. För 2,5 år sedan då träffades vi för första gången. Och då hade du byggt en jäkligt fräsig bil. Det var ju en Audi 90 från 1990. Från början med en sugmotor då. Den heter 7A. Men det är ju en 20-ventilare och så 5A då. Men jag har ju också filmat det där, så jag tänkte vi ska börja och titta på det. För det är det som har dragit igång allt det här, den bilen. Sjukan, den här sjukan kanske man kan säga. Men sen har du ett annat projekt också som du har gjort klart nu då, eller i stort sett klar. Ja, det finns, jag vet inte om man blir väl kanske aldrig riktigt helt färdig, men bruksskick skulle jag säga kanske. Så vi börjar titta på din Audi 90 och sen tar vi projektet sen då efter det. Ja, precis. Idag ska vi kolla på mitt bilprojekt här som jag haft. Det är mitt första bilprojekt egentligen kan man väl säga, som jag köpte för ett gäng år sedan nu. Min busbil kan man väl säga kanske. Jag använder det, jag kanske tar ut det egentligen typ en gång per år nu mer och bara kör på isen med det med riktiga rallydubb eller isdäck som man säger då. Jag hittade den här på en annons, har för mig uppe i Tärnsjö. I Tärnsjö var det, så jag bjöd kompisen på tågbiljett och mat. Och vi åkte upp och hämtade den här. Det är alltid speciellt att åka och hämta en bil, men den här var ju härlig då, för det här skulle bli mitt projekt helt enkelt. Så att det var en bra dag. Det var en sån här dag, lika regnig, vill jag minnas. Vad var det för erfarenhet om att skruva då? Alltså jag har ju cyklat i många år, så jag har alltid skruvat med cyklar och sen har jag skruvat lite med en del med mopeder och så. Men jag har alltid varit praktiskt lagd så, men innan detta så hade jag väl inte skruvat så mycket egentligen. Jag var bara jävligt envis skulle jag nog säga. Så att det blir en utmaning och jag gillar ju utmaningar. Så att. När jag började med det här bilprojektet då hade jag 2 eller 3 vänner till mig som höll på att trimma sina bilar. Och det var ju mycket 740 T5 bland annat då, 5-cylindriga. Och jag vet inte, och jag tyckte det så roligt ut och jag har alltid varit tekniskt intresserad. Så att, och jag ville vara värst. Så att därifrån börjar man kan man väl säga då. Sen att det föll på Audi har nog lite med att göra att den är fyrhjulsdriven. För jag åkte med en annan kompis ett gäng år bakåt i tiden som hade en Evo som var fyrhjulsdriven då. Och jag tyckte att det var härligt med mycket effekt och effekt som går ner i backen. Så jag satte ett mål ganska tidigt att jag ska upp mot 800 häst. Jag menar när jag började med det här, jag visste ju knappt en bråkdel av vad jag vet nu. Men om jag sätter ett effektmål först, då vet jag ju lite vad jag behöver bygga efter. Hur jag ska utforma min drivlina, hur jag ska utforma vad jag ska ha för växellåda kanske, drivaxlar, vad jag ska ha för vevstakar, kolvar. Nej, jag hade ingen erfarenhet. Jag minns så väl när jag stod och grejade det här med insug och grerö när jag svetsade och designade här att ja, jag vill verkligen lära mig mer om det här. Jag vill lära mig flöden och jag vill förstå saker och ting på ett djupare sätt. Så det var egentligen den här bilen kan man nog nästan säga som fick mig att plugga till maskiningenjör då. Så det här, alltså den här öppnar helt, ja som man säger, en annan värld så jag inte säga, men det här tekniska, jag vill verkligen veta mer. Och det låter ju sjukt, men den här bilen har ju påverkat mitt liv rätt mycket kan man nog säga egentligen. Just kunskapsmässigt och intressemässigt. Desto mer projektet flöt på så var det ju att jag var ju tvungen att inskaffa mig en tiggsvets. Jag ville lära mig att tiggsvetsa både rostfritt och svartstål och aluminium. Det insug och grenrör. Och desto längre projektet gick så var det ju lärdomar hela tiden. För jag ville ju hela tiden göra allting själv. Så att det var ju bara att skaffa mer verktyg, mer maskiner och använda det farsan har då. Hans hydraulpress är ju guld värd alltså, kan man ju säga då. Det är en perfekt slipper också när den är lite så här solblekt och... Ja, det är den ju faktiskt. Den är väldigt bra. Alltså, när jag tog hem den här bilen och började plocka i den, det finns ingen som helst rost på den alltså. Grymt projekt att börja ifrån. Varenda bult fick jag loss. Satt inte fast någonting. Det var helt magiskt måste jag säga att skruva den här som ett första projekt. Ganska tidigt tätt på det så köpte jag även en Donato-bil också då. En i samma färg fast framhjulsdriven och med samma motor då. Och på den tiden så kostade de inte så mycket. Den bilen hade varit dyr idag men då betalade jag inte mycket för den. Som jag hade tänkt att använda lite delar ifrån då. Men mycket av det sålde jag tyvärr. Det skulle man inte ha gjort men det är ju lätt att vara efterklok. Jag börjar nog med att plocka ner drivlina så skickar jag iväg det på blästring och lack. Jag tänker fram- och bakvagn typ. Det skulle jag ändå köra samma. Och eftersom det kostar en del pengar så fick man ju börja med
Jag vill minnas att jag började med motorn ganska tidigt. På den tiden var ju euron ganska låg och jag har alltid velat komma undan ganska billigt. Får man försöka hålla lite ekonomi i det. Så då var det ett företag jag hittade i Litauen som sålde mycket Audi-delar och var väldigt lätt att göra med, och man kunde köpa custom topppackningar och allt möjligt. Det är smidda H-profil, vevstakar, det är Wössnerkolvar. Så jag har ju bytt alla lager givetvis. Blocket upp bara till 83 mm. Toppen är ju bytta nya säten då till ventilerna, och ventiler är Supertech. Så man har ju fått lära sig på hela tiden, hela vägen. Som ett exempel så var man ju lite ekonomisk. Så här ser man ju downpipen, det är ju 4 tum. Och det grejen är att det är inte bara downpipen som är 4 tum, utan jag har ju 4 tum hela vägen. Det är ju gamla mjölkrör egentligen som kommer från en gammal laggård av en skrothandlare utanför Falköping som vi fick tag i. Riktigt trevlig och rolig gubbe som vi var hos. Han hade mängder med rostfritt. Så det är 4 tum hela vägen med mjölkrör. Ganska tungt, men har funkat väldigt bra måste jag säga. Och evakuerar mycket luft. Hörde det var en redig turbo? Ja, då läste man ju på väldigt mycket innan man skulle välja det. Och då blir det en så kallad Switzer. Idag finns ju, jag tror märket Borg Warner har köpt upp Switzer, så Switzer finns inte kvar. Men det är en Switzer S300 och de är väldigt populära för de ska ju vara väldigt lättspolade. Så jag får laddtryck och effekt tidigt. Man får ju komma ihåg att hela tiden när jag grejade med det här så satt jag och läste mycket på. Då fanns ju Nordic Audi kvar, hette det ju. Det var ju en hemsida som fanns då. Där det stod mycket information om hur man skulle göra. Och så under hela tiden jag höll på att greja så fick man ju ta någon timme vid datorn och läsa på liksom så här vilket håll man ska gå. Men vad är det för effekt i den här då? Teoretiskt 740 häst då, men på hjulen uppmätt så är det ju 610 navhästar. Vi körde ju, jag mappade bilen på Overtake utanför Jönköping där, och de kör ju det här vad det kallas Dynapack, så de är ju fastsatta på naven där då. Så 610 på naven i häst och så 880 newtonmeter i motorn också då, tror jag det var. Något sånt. 740 häst då är vid 2,3 bar i laddtryck då. Sen har jag en vintermapp också då, men då är det på 550 navhäst och så på 1,8 bar. Så de gillar ju mycket laddtryck de här Audi-motorerna. Men det är helt sinnes att du lyckas få ihop något sånt när du inte har hållit på med bilar tidigare. Nej, ja, jag är envis jävel. Jag vet inte. Det gick väldigt bra måste jag säga till slut, men man har ju lärt sig jäkligt mycket på vägen också. Det är ju ovärderlig kunskap tycker jag att hålla på med bilar har blivit. Och det tar vi med sig hela livet sen. Original växellåda på de här är ju väldigt klena tyvärr. Så att det är en Audi S6 eller ur-S6-låda. Så att den här lådan är ju mer eller mindre bulletproof kan man ju säga. För att få på den här växellådan då, den är ju något längre än original. Så är man ju tvungen att ta kardanen från en del av kardanen från S2 Avant. Så det minns jag att jag fick tag i en stump eller en del av kardanen från England. Så jag fick beställa från en kille. Jag vill minnas att det är den främre delen man tar, och så tar man den främre delen och sätter ihop min bakre del som satt original på 90 quattron. Och då får du rätt längd på kardanen. Sen är det klart man kan ju kapa av den och balansera och hålla på, men det här var ju bolt-on-lösning och det är ju rätt härligt när man får till det. Drivaxlarna runt om är ju så kallade sviktstål. Många byter ju bara i bak. Jag har bytt både bak och fram. För att få på de här i bak så vill man gärna ha grövre knutar, drivknutar. Och det går ju inte med original nav som finns, som sitter på dem. Så då var man tvungen att ta nav från en Audi S4, främre nav, som man sen sätter upp i svarven och får svarva om för att de ska passa i lagret tillbaka. Och det gjorde vi då, och det fick man ju beställa skär från AliExpress, CBN-stål som vi sen använde. Och så svarva med. Så det blir riktigt bra faktiskt. Så att nu den här drivlinan är nog bulletproof. Många säger att den här konceptet så är klara typ 1000 häst sägs det ju. Och sen när vi kommer till bromsarna då, så de här bilarna har ju ganska dålig bromsverkan original. Det är ganska små skivor och det är samma bromsar som på S2an. Och de bromsarna har fått mycket kritik. Det byter ju många ut de bromsarna helt enkelt. Så på den här så är det ju klassiskt att slänga på Porsche 996 ok i fram. Och så kör man en adapter i fram där. Adaptern minns jag köpte från England, det var en kille som tillverkar dem. Och så kör man 323 mm skivor från Audi A8 om jag inte minns fel. Så i fram sitter ju så kallade Big Reds, tror jag man kallar det i England eller något sånt där. Så att det är bra grepp. Även bakbromsen är ju under all kritik egentligen, och det är ju solida skivor original på de här.
Och de vill man ju också gärna byta till ett bättre. Så i bak har jag slängt på Audi V8 bromsok med adaptrar för att klara ventilerade skivor. Så de klarar ju en skivbredd på 20 eller 22 millimeter vill jag minnas. De var i väldigt dåligt skick när jag fick tag i dem och rostiga. Så där körde jag ett elektrolysbad då för att få dem i fint skick igen. Och så gjorde jag en renovering med nya packningar och kolvar och allt möjligt då. Fick dem i riktigt bra skick faktiskt. Och sen till detta då var jag tvungen att ta fram bromsoksadaptrar. Och de ritade jag upp själv i CAD. Och så bad en bekant till mig och så köra CNC-fräsa fram då. Så det var lite kul projekt att kadda upp bromsokadaptrar och så få fram som sen funkar. Det är lite roligt. Och så har jag ju bromsvåg för bak och fram. Här kan man med hävarm justera det gängat här så man kan justera bromsen att den bromsar mer i fram eller mer i bak som exempel då. Ja, det är ingen originaltank i alla fall. Nej, det är det ju inte. Den är ju bytt. Kohl Racing tank. Så här i efterhand så har jag kanske tagit en lite mindre tank. Det är en 80 liters. Så hade jag nog använt en 60 liters istället då. Bränslefilter under tanken som går fram till denna pumpen som sen förser min catch tank. Och fram till fuel railen har jag ju 2 pumpar där framme då. Det är ju 044, Bosch 044, de som kan pumpar. Och sen 2 pumpar fram som går genom filter bakom tanken som sitter på väggen där. Fram till fuel railen då. Så jag har ju säkrat av med en del filtrering i alla fall. Och så jag kör ju bilen på E85 då. Jag ser här. Så Wems Tune. Okej, starta nog. Så, nu är han igång nu. Så ja, vad fint. Jag har ju bara kört sönder diffen en gång så att han är svetsad bak här ju. Oj, vad jag långt bak jag satt. Så ja. Hoppa i då. Fan, det skulle jag inte gjort. Så. Den är lite ryckig för att åka daily så. Det kanske man inte ska göra varje dag men... Inte originalkoppling heller, det hör man ju då. Det är skönt. Det är som min kompis säger att jag får inte åka och tisa så, bara hålla på. Ja, det var helvete. Det sjuka är ju att man vänjer sig vid effekten. Nu vill man ha mer egentligen, men det räcker ju. Det räcker ju uppenbarligen, eller hur? Ja. Men det är ju mer åka och lyssna, det är ju nice. Ja, trevligt ljud. Ljudet är ju magiskt när man hör det själv. Jag fick ju polan att köra min bil på isen i vintras. Alltså ljudet är ju helt stört faktiskt. Det är bra drag i den här. Ja, den är trevlig. Och luktar sprit så det är gött. Det är länge till jag skulle kanske ta med mormor i kanske. Ja du Rickard, det där var 2021. Och det har hänt mycket sedan dess. Bland annat så har du sålt den här Audin. Den kommer ju aldrig till någon nytta. Det har varit lite sämre vintrar här nere nu så vi har inte haft några bra isar att köra på. Så tyvärr har den bara stått förvarad och jag har ju byggt den för att köras med så jag fick avyttra den. Men den har minnet med sig för en del av de pengarna så har de gått in i ett hus i Habo så det är jag väldigt nöjd med. Ja men det är ju bra. Det är bra. Jag har ju jobbat vidare sen efter den röda Audin. Eller jag hade ju kvar den när jag började det här nya projektet då. Och då tog jag ju den rätta vägen som jag skulle kanske gjort från början. Köpa en turbo Audi redan från början då. Så jag köpte ju en Audi S2 med 3V-motor i då. En 91. Och ditt nästa projekt, det tänkte jag vi skulle titta på redan på måndag. På nyårsdagen. Motorhärvan fram till motorn var ju klippt.
Så det var ju en överraskning. Men jag har ju typ varit elallergiker innan. Jag har ju aldrig tagit något med el. Här är lite från den gamla härvan då som jag plockar loss. Och det ser man nog någonstans att den är klippt. Jag ser ju fram emot de här tillfällena när man står på macken och med den här bilen sen. Och så kommer folk förbi och säger ja, snygg bil, och så har jag en historia att berätta. Jag kan ju berätta om vad jag har gjort med den här. Men fram till dess, gott nytt år på er allihopa. Och så syns vi framöver. Hej på er!